Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Ågrian. Jag ska gå igenom skala, föremål och bild. I er bok så ser ni den här bilden. Handlar om Tonys favoritbil. Det är Ferrari Dino 246 GT heter det. Men det är bara modell han har. Och i skalan står här. Ni ser kanske. Ska från en penna. I skalan har vi ett årton, ett till årton. I verkligheten är bilen 430 cm lång. När man skriver ett årton, skriver här ett punkt punkt årton, det hela tiden det första är bilden verkligheten. Okay? Då heter den här, om bilden är ett, då heter den förminskad. Okay? Förminskning eller förminskad bild då. Ja, om vi vet att i verkligheten är det så här. Verkligheten står här. 430. Bilden då? Hur lång är modellen på bilden? Det vet inte vi. Så vad ni kan göra är att när man letar efter så kan man dividera x med 1 och sen 430 med 18. Så ser ni att ni har redan x där. Så man dividerar 430 med 18 så hittar man att det ska vara ungefär 23,9 centimeter. Så kom ihåg att lösa den här. Ni har gått igenom ekvation redan, så det är jättelätt att lösa den här genom ekvation. Och jag ska fortsätta på det här sättet. Ska vi titta ett annat exempel? Under en lektion i naturkunskap ritar eleverna en bild av en insekt. Alla mått är 10 gånger större än motsvarande mått i verkligheten. Vi ser att skalan, här är vi. Okej, så bilden och verkligheten. Bilden är 10 och verkligheten är 1. När bilden är inte 1, alltså mer än 1, då pratar vi om förstorad bild. Nej, förstorad bild av verkligheten. Tvärtom på andra, den som vi har gått igenom innan. Om verkligheten, om bilden är ett, då har vi förminskad. Men om bilden är inte ett, då har vi förstorad. Samma som den här myggan då. Och frågan är, i verkligheten är insekten 4 mm lång, alltså 4 mm lång. Hur lång är insekten i den förstorade bilden? Så vi har x fortfarande där. Så x, för att lösa den, så x dividerar vi med 10, som vi gjorde innan. Vi dividerade x med 1. Vi gör här exakt samma här också. X dividerat med 10 är lika med 4 mm dividerat med 1. Så dividerar vi med den. Sen dividerar vi den med den. Om vi multiplicerar båda led med 10. Med 10. Då har vi x är lika med 40 mm. Så i verkligheten är det 4 mm. Men i den här bilden är det 40 mm, ungefär 4 cm. Sammanfattning här nu då, förminskning. Vi har bilden som är 1 och verkligheten som inte är 1. Förstoring, bilden som inte är 1 men verkligheten som är 1. Okej? Okay? Ska vi titta på en annan. Ett annat exempel är en ritning på ett hus är märkt 1 till 200.
Huset är 6,5 centimeter brett på ritningen. Hur brett är huset? Så har vi bilden och verkligheten. 1. 200. Huset är 6 centimeter brett på ritningen. Alltså 6,5 centimeter. Men i verkligheten, hur brett är huset i verkligheten? Det vet vi inte. Som vi har gjort innan, vi tar x dividerat med 200 är lika med 6,5 dividerat med 1. Alltså centimeter. Så om jag multiplicerar det med 200, så får jag x är lika med 12. 1200 plus 100, 1300 centimeter. Eller 13 meter. Här är ett annat exempel i er bok. På en fotoutställning finns olika bilder på en krullilja. I verkligheten var blommans bredd 3,0. Okay. Så har vi i A då har vi bild. Verkligheten. Så har vi 15 och 1. Och då, i verkligheten är det 3,0. Så har vi 3,0 centimeter. Och på bilden, det vet inte vi. Så, för att lösa den så har vi x är lika med, x dividerat med 15 är lika med 3,0 centimeter dividerat med 1. Så har vi multiplicerat med 15, så har vi x är lika med 45 centimeter. B. Då har vi 1 och 2. Bilden, verkligheten. I verkligheten är det 3,0 centimeter. Och här har vi x. Så har vi x dividerat med 1 är lika med 3,0 centimeter. Dividerat med 2. Så har vi x är lika med 1,5 centimeter. Ser ni A? Den är förstorad 15 gånger. Därför vi multiplicerar med 15. Här är förminskad med 2 gånger. Därför vi dividerar med 2. Ni kan tänka på det sättet också. Okej. Okay. Mm. Och jag tror jag stannar där. Och jag kommer att göra alla uppgifterna i boken så att ni kan hänga med också där. Alltså bra.